Patienten mår bättre av det här, det är självklart. Men det har också nackdelar. När ni ser skannaren så har den ett huvud som är väldigt stort. Jag undrade mycket när jag tittade på Scandeva, där var den här I4D-scanner och den har ju ett pytteliten huvud, så jag tänkte, nu har de hittat på något som är mycket bättre. Men det har de inte, för så strax de ska använda det här huvudet så sätter de på ett avståndsbricka för att få ett avstånd härifrån och ner. Och orsaken till att man är nöjd till att ha det så stort är att det inte enbart är ett fotografisk kamera. Det är också en laserscanner. Den fotografiska delen, den ska ha ljudskärpa. Och om man är mycket nära, då är det väldigt svårt att få ett bra ljudskärpa. Så därför är man nöjd till att ha ett visst avstånd för att det här kommer att funka. När ni använder det i praktiken så är det ofta att skärpan inte är bra i den fotografiska delen, så man ser inte sin tand särskilt bra. Det är lite suddigt, men det har inte stor betydelse för skärpan på själva laserscanningen. Så man kan sagtens få ett perfekt laserscanbillede, selv om den optiska delen är lite suddig. Så om patienten har en liten mun, så är det här absolut ett problem. Så på 10% av patienterna, då känns det svårt att få plats med den här grejen. Den är tung, den är lite svår att manövrera runt med, så man ska vänja sig lite till den här. Så det är stora vinst, men det är också vissa nackdelar. Men som jag förstår det är det inte så att nästa generation kommer att ha löst det här problemet. Men den är stor.